hela tiden i ryggen och så, du vet, hela tiden sparkas de. Men det är sånt man får acceptera. Det här är så tufft i en sån här. Antagligen är det det. Mats Magnusson ska göra mål för Sverige. Det är hans uppgift i landslaget. En svår uppgift för en debutant. Igår blev det inga mål. För mig är Mats fortfarande intressant och han kommer från debuten med godkänt. Det blev ingen succé, det kan man kanske konstatera. Och man hoppas ju alltid på det. Man vill ju så hemskt gärna att spelarna ska lyckas. Men han är fortfarande mycket intressant och röjer stor talang. Han var ofta nere på marken. Ja, och det irriterar ju honom. Där kommer orutinen fram. Man får inte reagera på det sättet som han gör. Han blir sämre fotbollsspelare utav det. Han tycker naturligtvis att han är oschysst behandlad och han får inte gehör hos domaren. Och då tar det sig det här uttrycket. Nej, det var hela tiden. Och det tror att Mats Magnusson kommer att få svårt att sova i natt? Ja, man kommer nog att ligga och tänka över det här. Det tror jag. Så några timmar tar det nog innan man somnar. Man kommer nog att tänka över den här nicken. Och man säger, det var en straffsituation i första.